Allting började för ungefär ett halvår sedan. Ingenting kommer någonsin att bli sig likt igen. Jag tittade på TV och på nätet och kunde knappt förstå vad jag såg. De slaktade barn, våldtog kvinnor och en hel värld bara såg på och lät det ske. Jag bestämde mig för att åka ner och hjälpa till. När jag var där insåg jag att det som behövdes var att kriga. Jag har sett så mycket skit. I vanliga fall skulle jag aldrig ens drömma om att döda eller skada en annan människa. Det här handlar om mänskligheten. Men än är det inte slut. Nu ska jag åka ner igen.